uppe i Örnsköldsvik igen. En glädje att vara här. Alltid positiv inställning, bra gensvar från näringslivet och kommunen är med oss. Och, ja, det är roligt. Och det är då deltävling nummer 2 på Sverigetouren. Är vi med allesammans? Ja! Fördelen här uppe i Örnsköldsvik är att jag tror att vi snittar på 85% i alla fall som är årligen återkommande. Och det tycker jag ni ska ge er själva en stor applåd. Fantastiskt roligt att vara i Örnsköldsvik. Jag älskar den här banan och jag sa förra året att det ska bli kul att spela den här när det är fint väder. Tack gode gud så är det fint, än så länge. Hur kändes första hålet? Det började bra men sen var jag inte så nöjd med mitt tredje slag, men det blev ju riktigt bra ändå. Den la sig väl 4-5 meter från flaggan och så blev det ett par, så det var skönt. Ja, här är det ju då att vi har ett pris, en hole-in-one. Då kan man vinna en Breitling-klocka värd 65 000. Fördelarna är ju då för mig då som butiksägare och säljer Breitling och andra märken, så är det ju trevligt att träffa olika människor. Och det är ett fantastiskt arrangemang. Titta, hur kändes det där? Ja, men det kändes som en väldigt rak och fin drive. Vi står nu vid hål nummer 9. Det är otroligt många som har varit jättetrevliga av alla som har kommit in här till vårat hål. Sen har ju en del varit lite tokig och lite, ja, haft lite roliga grejer här för sig. Ja, precis. Så att, nej, men det har varit en toppenstämning verkligen. Ja. Hur är ert engagemang här igen på Sägerhåll? Vi är här framförallt för att knyta nya kontakter, visa upp vårt varumärke och för att det är jättekul att vara med här. Vi har ett hole-in-one-pris på just det här hålet. Och det är båten, inklusive motor, ett värde på cirka 400 000 kronor. Nej, idag är jag inte vass. Jag blixar till på ett par hål, men jag har också blivit tillsagt att jag inte får lov vinna igen. Och därför så får jag spela lite sådär. Nej, det har jag inte. Jo, idag är vi på hål 4 på KRIT:s hål. Det som händer här, dels har vi en närmast håltävling. Vi tycker att man ska vara närmast hål överallt, men här har vi ett extra pris. Pepeng ligger närmast. Ett skitslag som rullade och rullade och rullade och rullade som aldrig ville stanna. Men den stannade 60 cm från koppen. Så att, det var ju ett av de få bra slagen som jag har presterat idag. Här bjuder vi på korp, snygga bilar. Trivsel. Ja, vi har väl ganska tungt emellanåt. Jag tror alla har tungt idag. Vad tar ni ut av att vara med? Bra kontakt med våra kunder. Vi kanske får nya kunder. De som gillar att åka bra bilar har vi möjlighet att kommunicera med. Än så länge har det varit bra. Började med strålande sol, men nu är det lite molnigt och dant, men väldigt trevligt där ute. Alla verkar ha kul, så det är bra. Och vilket hål har vi här då? Här har vi hål nummer 7. Och vilka är ni? Vi är Nordtruck. Hur går det då? Jo, det har faktiskt börjat släppa på sista hålen här. Så vi har börjat ta lite poäng och vi börjar äga upp banan lite grann. Och det firas mycket. Det blir nog eventuellt ett pris
till våran hjälte i laget, Mr. Long Drive, som smetade upp den på green här på en par fyra. Riktigt läckert. Birdie! Man gör ju allt för laget. Och det var ju så, det var ju ett närmast hålpris. Och då tänkte jag att då är det bara dunka på. Försöka få den på green. Och det lyckas ju. Stjärna fyrkant. Det var ett lag. Nej, men det har gått mycket grepp idag. Väldigt mycket grepp. Och nästan alla har tagit med stjärngolfen. Ja, jag tror att det kommer gå 100 grepp idag nästan. Så det är roligt. Jag trodde jag gjorde något fel. Här har vi ju Marcus, jag och kollegan Niklas från Allstar här i Övik. Jag blev tillfrågad för att hjälpa till med middag och en efterfest. Har det bra? Tack än en gång för att så pass många som ansluter till banketten. Det är en stor tacksamhet från oss. Som ni så kommer vi att arrangera på heter Botnia Ytbehandling och de består av Martin Hagström, Kim Lindström, Fredrik Wagner, Magnus Ödling.